Ja, mamma hon lyssnade på radion här faktiskt. Hur är läget då? Ja, hur har det varit? Okej. Okay. Ja, vad var det för någonting då? Vi hade vikarie på gympan. Ja. Du, jag hade en vikarie en gång. Mm. Och han såg ut lite större än mig. Han hade jättestor mustasch. Och så lät han så här. Och så gick han omkring så här. Ja. Ja, det är en sak. Skulle du vilja åka till havet på lördag om det är fint väder? Mm. Ja, vad kul. Men du, då hoppas jag att mamma också vill det. Joy! Joy! Hi! I'm Boris, your student. Hi, Boris. How are you? I'm fine. How are you? I'm fine. I'm fine. Oh, I not believe you. Really, Boris, I'm fine. Where you go now? Just on my way home. Tell me where do you live? I take you home. No, I couldn't, Boris. It's fine. Joy, come in my car. I won't give you a ride. But Boris, I like walking, and the train is just over there. And yet, no train. I take you home. Do you like men? Yes, it's not that easy. Are you a lesbian? No. It is all right if you're a lesbian. I like lesbians. I'm sorry, Boris, but this conversation is making me a little bit uncomfortable. Thank you so much for giving me this ride. Okay. And I'm sure we're gonna see. So what did you do in Russia? I was a thief. Okay. In the mafia? Yeah. I'm independent. I steal things on my own. Although I have many offers. Oh. Jag vill inte förstöra den här semestern, okej? Okay? Hur kan du åka på semester med en man som du kommer att lämna så fort ni är tillbaka? Jag fattar måste inte det! Du måste lugna dig lite! Vill du veta hur jag känner mig? Jag är svartsjuk. Jag gillar inte tanken på att ni ligger tillsammans. Att ni ska på solsemester och ha det skönt. Men jag ligger ju bara med honom därför att han är min man. Det är ren rutin, det förstår du. Du, vännen min. Jag hängde inte med riktigt tidigare när vi pratade. Vad var det du inte ville att jag skulle säga? Fattar du inte det? Nej. Kan du inte strunta i datorn och se på mig? Jag är THS. Kan du inte bara säga att du tycker om mig i alla fall? Som jag är. Fan! Men det fattar du väl att jag gör. Tobbe. För mig är det i alla fall skönt att få veta vad det är. Varför jag är som jag är, att jag inte är knäpp och att det finns flera som jag. Sosia! Titta på fan! Vad kallar den där uppe gick och den här sensorn? Mira las palmeras! Pesca con mosca! ¿Qué me está vendiendo pesca con mosca?
Ya sé por qué te quieres quedar. Estás detrás de Sugar. ¿Yo? ¿Detrás de Sugar? Lo vi en el autobús como dos palomitas susurrando, prestándole la pintolada del uno a otro de mí. ¿Pero qué dices? ¿Yo detrás de Sugar? ¿Tú detrás de Sugar? ¿Ahora qué hago con mi regalo de compromiso? ¿Qué regalo de compromiso? Oscar, regaló una pulsera. ¿Una? ¿Pero esto? ¿Estos son diamantes auténticos? ¡Claro que son auténticos! ¿Crees que mi novio es vagabundo? Yo ahora me imagino que eso lo tendré que devolver. Jag är ingen expert på det här, så jag gör bara AT-tjänsten över sommaren. Men det finns en klinik i Halland. Jag kommer inte ihåg vad den heter nu. Men de kan... landstinget har ett avtal med dem. De kan injicera och de kan... De är helt enkelt experter på reumatism.